Okay, touch på. Fria touch på. Okay. Wait, I can't. I'm just up here. Jag skulle inte få tänka av skärmen då. Det kommer att skriva skärmen. Ja. Ah! Fria! What the? To it. My bad. Okushima to down was shota med alla den där. Tjena då. Skotten 15 för nästan. Jag testade på alla vet du för det så att det inte går miningen. Åter. Han är också en YouTube. Got him. Too hopeless. Chilla! Such a shit! Så tar han, of course. Fria, ikke en trepp måter. Fria! I vet. Fria? Fria for meg, bra! You're a tank! On the pit. It's a tank at that night. Smoker! No! Got you! What the? Come here, Murphy. I thought you ever did it, in fact. You got him, boy. Yeah! Good. Everybody hold up. Whoa! Get your ass busted. Jag kan gästa! Ja! First aid! Vi ska gå hemma på. Så skultar vi Safehouse! Hon är fri under dodged. Seriöst. Fri. Du suckar, det just inte. Det just inte. Vilka här? Hey, queen white and I don't think it's living. Mike, it's you know. Oh God, they're eating them! They're eating them, Charles! Just... Can I live it? What the fuck? That are awesome. Vill du säga det? Jag bara dig. Eller det kanske kan säga flash på en bil. Pröva. Okej. I mine. Det räcker. God, real chop. Fria, jag har alltid fängt av det lyckliga huset, Fria. Eller vad är det jag öppnar? Allt freaking pengar. Allt med sig. Jag hade onkel stomp för honom. Kom för det här som Larsen kommer ha någon. Det är så säger. Små läkaren för